hariya hanye nta muswedo cyangwa umunyafrika, Här är inte svart eller vit. nta mwirabure cyangwa umuzungu, Här är inte jude eller grek. nta muyuda cyangwa Här är inte umugiriki, slav eller fri. ntabwo ari umugurano cyangwa Vi har uwidegemvya. alla samma värde Twese turi umwe muri Kristo inför Yesu. levande Gud. Amen, Amen. amen, Amen. amen. Kära Twari kollegor, tuvuye mu gikorane kinini mu Kayogoro så na hade vi pasiteri. förmånen att få möta er här idag. Turaneze kuba twababonye hano hantu. Och mitt hjärta är fyllt av en sån tacksamhet. Ndumva umutima wanje wuzuye amashimwe menshi. Så jag Ndashima Imana nanje ku bwanje. Nasanze atabenshi banyibuka. Natangiye gusenga hano mu myaka ya 70, ndakabebe gato cyane gose. Senga muri Sunday School ngaha. Nabatijwe ngaha mu mwaka 1984. Iteko 16 z'ukwezi kwa 12. Ndakora umurimo w'Imana ngaha, umuririmbyi. Naririmbye muri Atene y'Ibujumbura kera cyane gose, yitwa Liserohero. Bamwe baraza bitwa Pastor Ihudi, twaririmbana ngaha anye myaka 88. Mu mandaje Gisenyi, Pastor Aster twakuye umurimo w'Imana. Mu batasa kuri Liserohero yaciswa yipeya mu nyuma. Nyuma ndaza nkora public ya Lisedura ku bwambe itanguye kubaho. Twakora umurimo w'Imana ngaha anye. Cyane nakora Imana ngaha ari nakoze intango z'umwaka wa 2023 ndirimba muri Korea ya Iskam. Ngira bika Korea ya Iskam arinze ngaha anye ndo wayoye Korea ya Iskam hano hano. Imana isanga ngeze Buraya muri Sweden mu murimo w'Imana. Ako cyo shimani ikinye. Amahoro Shengaro Imana. Amahoro shengero ry'Imana. Amahoro. Amahoro cyane. Jesus Kristus lever. Yesu Kristo ni muzima. Gud är god. Imana yacu ni nziza. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Jag märker att jag är i Afrika. Ndabona ko ndi muri Afrika by'ukuri. Säger jag halleluja, säger församlingen amen. Kuko mvuze halleluja mwese mwitaba amen. Halleluja. Iwacu bimeze uko onya. Amen. Halleluja. Halleluja. Jag vill tacka för inbjudan till församlingen här idag. Ubwa mbere ndashimira ubutumire bw'ishengero ryampaye. Pastor Daniel, Pastor Pastor Sebastian, Daniel, alla Sebastian, kollegor. n'abandi mwese. Jag vill tacka för förtroendet att dela Guds Ndashima ord. kuko icyizere mwashizeko. Jag har också många hälsningar till er ifrån Sverige. Nanje mfise amaganuka atandukanye mw'ishengero riva muri Sweden. Från Philadelphia kyrkan i Stockholm. Va Philadelphia, Stockholm. Och ifrån pingstförsamlingen i Umeå Mw'ishengero rya Pentecote rya Umeå nsanzwe nyoboye. där jag är pastor i församlingen där. Ishengero nyoboye rya Umeå. Och de hälsar er med amahoro. Baramusa mwese amahoro. Tack för att ni tar emot hälsningen. Murakoze cyane kwakira izo ntaco za bene so. Jag hör ju att ni kan sjunga. Nabonye ko muzi kuririmba cyane. Ni har många underbara körer. Mufise amakorale meza cyane. Och det berör mitt hjärta att Kandi höra er byankoze ku mutima kumbiza indirimbo zanyu. lyfta Jesu namn. Muduza Yesu Kristo hejuru. Jag har alltid drömt om att få sjunga tillsammans med en afrikansk församling. Nkunze kuririmba n'abanyafrika iwacu. Och jag tänkte jag skulle få prova här idag. Njya nanje kandi ngerageze gatoya ngaha naho. Får jag göra det? Noshaka kubikora. Yes. Har ni hört den här sången? Halleluja, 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 amen. Halleluja, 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 amen. Kan vi resa oss upp och så sjunger vi Kashagwa tillsammans? gatoya tukarimba na karimba gatoya. Halleluja, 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 amen. Halleluja, halleluja, halleluja,
En gång till. kandi Halleluja. Halleluja, halleluja, amen. Halleluja, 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 amen. Åh, så underbart. Muri beza cyane gose. Amen. Amen. Byaryoshe. Amen. Jag heter Ulf Sundqvist och är pastor i Pingstförsamlingen i Umeå. Nitwa Pastor Ulf Sundqvist. Och jag står här tillsammans med min kollega, pastor och vän Elia Irambona. Pastor Erik. Eli är född här i Navukiye Botswana. hano i Bujumbura. Han har 6 syskon. Mfise abo tuvukana batandatu. När han var i 20-årsåldern, Mu myaka 20 yanje uduga cyane. hans mamma precis hade fött det 7:e barnet, Mama cyo afise umwana afise amezi 2. så fick hon hjärtinfarkt Hanyuma yishwa n'umurwayi w'umutima och dog. arapfa. Och lite senare så dog hans pappa i en Yapfuye trafikolycka. imbere yaho yishwe n'umuduga. Så Eli var i 20-årsåldern den äldsta pojken i familjen. Nari umuhungu mu myaka 20. Tack, kan vi höja ljudet? Nije mfashe mikrofone nabi cyane. Och han ställdes Ndikumiza inför... nga sonorisation. Kan vi höja det ljudet? Ariko mufise son nziza cyane gose ndayishima. Tack. Så när han var i 20-årsåldern fick han ett väldigt stort ansvar. Okay. Algo bavuga byinshi kuri jewe. Ibyo nakoze mu myaka 20 sigaye utuvukana. Han skulle ta hand om alla sina syskon. Nshobora gufasha bene wacu. Och igår kväll hade jag förmånen att träffa alla hans syskon och Ejo deras ku familjer. mugoroba nagira umugo gukura nabo buvukana bose n'imiryango yabo. Och när en av syskonen tar till orda, Igihe mubankurikira yavuze ijambo rimwe så säger de tack, Eli. banshimira kuko nabitayeho. Du tog hand om oss när vi inte hade några föräldrar. Igihe nabitayeho atamuvye basigara. Du såg till att vi fick gå i skolan. Washaka dushaka kwiga, Du fick se till att vi hade mat på bordet. twashaka gufungura, Och att vi hade det vi behövde för vårt inre liv. tugashaka kuronka ikintu cyose gikenewe. Du bad för oss. Wadusengeye. Och nu är vi alla troende på Ubu Jesus twese Kristus. twizera Kristo nk'umwami wacu. Vi är bevarade. Kandi twagumanye ukagakiza. Så tack, Eli. Banshimira icyo gihe. Så det här är min vän, Iyi Eli ni inshuti Irambona. yanje Erik. Vi står tillsammans. Duhaganye hamwe dukora umurimo w'Imana hamwe. Ni ser att Eli, han är svart och jag är vit. Murabona ko nirabona akaba yera. Eli. Vi är olika. Turatandukanye ku rukoba. Men ni vet att the color line, alltså färgerna i våra hudfärger, de är washed away. De är Murazi bortspolade. neza ko ukutandukana kw'amabara byose vyegejwe n'amaraso ya Yesu. Amaraso ya Kristo Yesu. Det här är min broder. Uyu ni inshuti yanje Vi muvukanye. hör ihop. Turi kumwe. Här är inte Sverige och Afrika. Hariya haanye nta muswedo cyangwa Här umunyafrika. är inte svart eller vit. Nta mwirabure cyangwa Här är umuzungu. inte jude eller grek. Nta muyuda cyangwa Här är inte umugiriki. slav eller fri. Ntabwo ari umugurano cyangwa Vi har uwidegembya. alla samma värde. Twese turumwe muri Kristo Inför Yesu. levande Gud. Amen. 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 Så när ni tittar på mig idag, Iyo mu ndabo uno munsi ngaha ni ser mina gråa hår. mubona ko imishatsi itanguye imaze kwera yose. Och kanske tänker ni, vad är det där för en gammal pastor Mushaka ifrån? kubaza ati uyu mutama Sverige. wewe wo muri Sweden no wahe. Så ska ni veta Muteza kumenya att yuko jag är en enkel broder som tror på Jesus ko ndumwe Kristus. mu bakunzi bacu mu nshuti zanyu yizera Kristo. Jag är ett Guds barn. Ndi umwana Och w'Imana. du är ett Guds barn. Nawe uri umwana w'Imana. Och vi är bröder och systrar. Turi Vi hör samman. twese dufise umwami. Vi är förenade i Jesus Twahujwe Kristus. na Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Jag är gift med Louise. Mfise umukenyezi yitwa Louise.
Vi har 3 barn, döttrar. abakobwa batatu De är 39, 38 och 29 år gamla. 39, 38, 27. Så ni förstår, jag är gammal. Murumva ko nkuze. Louise och jag, vi har varit gifta över 40 år. Umudamu wanje tumara imyaka 40 twubatse urugo. Och nu har vi 4 barnbarn. Dufise abuzukuru bane. Och fler är på gång. Frere. Ja, flera är på gång. Kandi benshi bari mu nzira kandi baza abuzukuru. Amen. Vi är så tacksamma. Turashima Imana. Och vi är så glada över att alla i vår familj följer Jesus Kristus. Ndashima kimwe uko mu muryango wanje wose bakurikiye Yesu Kristo. Amen. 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 Och jag vill säga det till dig som ber för dina barn. Ndagabwire ko wewe ufise abana. Du kanske undrar, hur ska det gå för dem? Ukibati bizogenda gute ku bana banje. Det är så många frestelser i den här världen. Hari bibazo byinshi muri ino si ya kino gihe. Sluta inte att be. Ntuhagarike gusenga. Håll ut i bön. Ujya hanze En dag kuko uzi umunsi umwe så kommer du få se bönesvar. uzobona Imana yishuye amasengesho Dina mato wagiye barn ukora. kommer att bli frälsta. Abana bawe bagiye hanze bazagaruka kuri Kristo Yesu. Umunyimba wizeye Och så ber vi tillsammans. hama tugasengera hamwe Vi ber twese. tillsammans. Tugasengera hamwe twese. Vi ska få se bönesvar. Tuzobona inyishu y'amasengesho twasenze. Amen. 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 Jag skulle idag vilja ta er med till en berättelse i Jesu liv. Nashaka kubabwira amakuru gatonga muri Bibiliya y'ubuzima bwa Kristo gatoya. Är det möjligt att höja ljudet? Kan vi höja ljudet? Kan vi höja ljudet? Haro muduze kuri mikrofone yiwiwe. Tack så mycket. Tack. Merci. Urakoze cyane. Merci beaucoup. Jag skulle vilja att vi läser tillsammans ifrån Markus evangelium, det andra kapitlet. Some Mariko igice cya kabiri Den första versen umurongo till och wa med mbere vers 12. gushika ku murongo wa 12. Berättelsen om när 4 vänner bär sin förlamade vän till Ni Jesus inkuru Kristus. y'abagabo bane bafatwa ikimuga bagitwaho Yesu yarari. Jag har några frågor. Ndafise ibibazo bikisha kubabaza. Behöver du ett mirakel? Woba urindi igitangaza c'Imana. Har du bett om ett mirakel? Woba usenge igitangaza c'Imana. Då kan du läsa den här texten. Usome aya magambo neza. Har du bett till Gud om förlåtelse för dina synder? Warigeze gusenga igihe kose ngo Imana ikubabara ivyaha vyawe. Och undrar om Gud verkligen kan förlåta alla synder. Kumva vy'ukuri Imana yambabara ivyaha vyanje vyose. Har Jesus makt att förlåta synd? Muzi neza ko Yesu ahari icaha Kan han cyose. tvätta oss helt rena ifrån alla synder? Koza ivyaha vyose. Då ska vi läsa den här texten. Reka dusubire muri aya magambo ngahanye. Men jag har en tredje fråga också. Ndafise ikindi ndababaza. Skulle du vilja se den här världen förvandlas av evangeliet? Muriteze kubona isi yose ihindurwa n'ijambo rya Yesu. Och du kanske tänker det är omöjligt. Ushaka kwibaza ngo ntibishoboka ivyo bintu. Vi har så många stora utmaningar i vårt samhälle. Ibibazo bitanuka muri societe yacu. Vi har problem med vatten. Amazi arabura. Vi har problem med elektricitet, Turafise ikibazo c'umuyagankuba. med infrastruktur. Ibibazo vy'ubwubako. Och det är så många människor som Hari vandrar abantu långt borta benshi babayeho babarira ifrån Herren Jesus imbere ya Kristus. Yesu Kristo. Och du undrar, hur ska den här världen förvandlas? Kibaza gute isi izoshaka guhinduka. Hur ska det gå till? Bizagenda gute. Då ska vi läsa den här texten. Turasoma aya magambo y'Imana hano hantu. Jag vill be Eli läsa texten. Om du drar ut den kontakten så blir det bra. Reka ndasoma mu Kirundi. Varsågod. Mariko igice cya kabiri umurongo wa mbere gushaka ku 12 haravuga ngo haheze iminsi asobeka Penawumu bimenyekana ko ari mu nzu benshi bakoraniraho ntibakwigwa mu nzu eka n'imbere y'umuryango hose ababwira ijambo ry'Imana haza abazanye ikimuga bagiteruye bari bane babuze ingene bamushikira ku bw'ishengero basambura inzu hejuru yaho atumbereye bahejeje kuhatobora barukirizamwe inderuzo iryamye mu ico kimuga Yesu abonye ukwizera kwabo abwira ico kimuga ati mwana wanje ivyaha vyawe urabihariwe
ariko hariho abanyabwenge b'ivyanditswe bamwe bicayeho biburanya mu mitima bati niki gitumye uwavuga atyo ararogose ninde ashobora guharira ibyaha atari umwe niwe Mana. Yesu amenye mu mitima wiwe yuko biburanya muri bo batyo acara babaza ati niki gitumye mwiburanya ivyo mu mitima yanyu, icoroshe ni ikihe? Nuko ikimuga nti uhariwe ivyaha vyawe, canke nukuvuga nti vyuka wikore inderezo yawe ugende. Ariko kugira ngo mumenye ko umwana w'umuntu afise ububasha mw'isi bwo guhari ivyaha, abwira ikimuga ati ndakubariye nti vyuka wikore inderezo yawe utahe. Aravyuka aca yikora inderuzo asohoka imbere ya bose, nuko bose barumigwa bahimbaza Imana bati ntitwebwabone bene ibi. Amen. Amen. Många av er har säkert hört den här berättelsen förut. Naze ko benshi mwasomye amajambo, Vi har läst den. mwarasomye, Vi har hört många som har predikat. mwarumvise benshi från den här bigisha texten. kuri ijambo ry'Imana amajambo dusomye. Och vi kan tycka att det är en enkel liten berättelse. Mushaka kumva ati nibisanzwe, Men den innehåller så mycket visdom. ariko ikirimo ngaho kirakomeye cyane gose. Det här är ju Guds eget ord. Iyi ni ijambo ry'Imana, Och Guds ord är levande och verksamt. kandi ijambo ry'Imana n'ubugingo n'imbaraga z'Imana cy'ubushobozi Det är bw'Imana, bröd för våra hjärtan. kuko bikora ku mitima yacu Det är vatten för våra törstande hjärtan. n'amazi atumara inyota yose Det är liv. n'ubugingo, Och det innehåller en sån kraft. kandi rimwe ubushobozi Det bw'Imana kan förvandla livet. bishobora guhinda ubuzima bw'iwawe. Så när vi läser den här Igihe berättelsen dusomye amajambo, så vill jag säga att det här är inte bara en liten enkel berättelse. ntabwo ari amakuru gusa dusoma ngaha, Det här är Guds sätt att tala med oss. ni kuntu Imana ishaka gukora kugivugane nawe. Och han vill säga någonting viktigt. Ashaka kukubwira uno munsi iki gikomeye. Berättelsen finns i en kontext. Ubundi iri jambo riri mu nkuru nyinshi cyane gose Yesu yariko arakora. Jesus har precis gått ner till Jordan. Yesu yamaze kumanuka Yordani, Där har han mött sin släkting Johannes. ahamaze guhura ngaha na Yohana. Och Johannes har tittat på Jesus Igihe Yohana umubatizi yabona Yesu, och pekat på honom och sagt: atangura kumwerekana ababwira abantu, det där är inte bara en snickare. arababwira ati ujya subaji Det gusa, där är inte bara Marias son. ntabwo ari umwana wa Mariya gusa, Det där är Guds son. ni umwana w'Imana, Det där är Guds lam. ni umwagazi w'intama Och w'Imana, han kommer att ta bort kandi världens bagiye synd. gukora ibyaha by'abari mu isi bose. Det är något speciellt med Jesus Hari ikintu Kristus. gikomeye kuri umwana Yesu, Han kan förvandla livet. ashobora guhinda ubuzima bwacu. Så går Jesus fram till Johannes Yesu ashika kuri Yohana, och han ber honom döpa sig. aramusaba ngo amubatize. Och då säger Johannes: Yohana umubatiza amubwira nej, ngo men det är ju inte jag som ska döpa sije dig, mwe Jesus. gukubatiza Yesu, Det är ju du som ska döpa mig. ahubwo ni ukwiye kumbatiza. Jag är inte värdig att Ntabwo knyta upp ndanakwiriye dina sandaler. tuguze twirata bya kudufungura. Men Jesus säger: Yesu aravuga ngo låt det ske med mig på det här sättet. Jag vill uppfylla Guds rättfärdighet. reka nkwize iby'ukororoka kose. Jag vill ställa mig till Guds förfogande. Ndataho ijambo gato ukuntu Imana igombye kuvuga. Och så blir Jesus döpt. Mu nyuma vatten. Yohana aravyemera abatiza Yesu mu mazi. Och när han kommer upp ur vattnet Igihe Yesu avuye mu mazi, så hörs en röst hari från ijwi himlen ryumvikanye rivuye mu som ijuru säger: det här är Guds son. rivuga ngo uyu ni wo mwana w'Imana, This is the one. uyu ni wo mwana Det wanje, är han som kommer göra det. niwe agiye gukora, Det är ingen annan har klarat. nta wundi Det wundi, kungar och regenter har försökt. abami ntabyo Det bawushobora, politiker har ntabwo försökt. abapolitiki babishobora gato Det abapolitiki, män och kvinnor genom nta bagore historien cyangwa har abagabo försökt. baboshe ibyo agiye gukora uyu mugabo. Det kommer Jesus att göra. Hagiye kunzi kiri gihe gishasha, Lyssna till honom. mwumvirize we Han ahubwo är min älskade son. niwe mwana wanje nkunda kampimbara. Och ni kan ju tänka er vad det där gjorde med Jesus. Murumva gatenge nishiyimvira kuri Yesu, Han hade ju levt hela sitt liv yaretse ubugingo bwiwe bwose yabayeho och var nu omkring 30 år gammal. abandi imyaka 33. Han visste ju vem som var hans mamma. Yarazi vya mama we. Så många gånger hade Maria tagit honom i sin famn. Murazi kenshi Maria amukikira,
och sagt till honom, du är min älskade son. amubwira ati Mariya afite nk'akabebe gati uti umwana wanje nkunda. Jag älskar dig Jesus. Yesu wanje nkunda. Jag kommer alltid älska dig. Ati nzoguma gukunda mwana wanje Jag Yesu. kommer följa med dig Jesus. Nzagumana nawe Du Yesu. vet vad som än händer så är jag din mamma. Murazi igihe umuvyeyi cyangwa umumama Du har legat vid mitt bröst. wamushaka kumura kumushira ku Du har gikiriza. druckit min mjölk. Ushaka Jag kumwosa. såg när du tog dina första steg. Ndabona nk'umuvyeyi ariko arigisha umwana gutambuka ubwa Och jag mbere. såg när Josef lärde dig snickra. Ndabona Yosefu ariko arigisha Och Yesu jag märkte att du kubaza. var duktig på att ta hand om dina syskon. Abona uko bashaka kwitaho batoyi Du biwiwe. är min lille pojk. Umwana muto cyane gose. Jag kommer alltid älska dig. Ati nanze ngunda gukunda. Men Maria hade också berättat för Jesus Ariko ari igihe kimwe Mariya kandi yabwiye Yesu. att det är något speciellt med dig som skiljer dig från alla andra barn. Arambwira ati hari ikintu gitandukanyeho n'abandi bana. En gång kom en ängel till mig. Ati igihe kimwe haraje umumarika kuri jewe. Jag var en ung tonåring. Nari umukobwa w'imyaka 10 n'ingahe hejuru. Det blev alltså ljus i rummet. Haje umuco ukomeho narindi. Och jag undrade vad det var som hände. Narindi ati uyu muco uje uvuye hehe. Då berättade ängeln att jag skulle bli gravid. Numva umumarika Mariya ngo ngiye gusama inda. Och jag undrar, hur ska det gå till? Ntibaza gute iyo nzosama inda gute. Jag har ju inte varit tillsammans med min Ntabwo man. nigeze menya umugabo jewe. Då sa ängeln till mig, Ariko umarika arambarira ngo helig ande ska komma över dig. mpemu yarazoza kuri wewe. Och du ska bli gravid. Uzosama. Och barnet som du ska bära ska kallas Guds egen Kandi son. umwana uzovya azitwa umwana w'Imana. Och det är klart jag undrade hur det skulle gå till. Naribaza nanje ubwami nk'umuvyeyi wayo Yesu ngeri izogenda. Men eftersom ängeln hade talat till mig Ariko så kuri tydligt, amarika yari yamaze kubimbarira. så sa jag, må det ske med mig som du har sagt. Ndamubwira marayika nti uko Imana ugomba bikugomba Mana. För Gud är allting möjligt. Kumana vyose birashoboka. För Gud är allting möjligt. Kumana vyose birashoboka. För Gud är allting möjligt. Kumana vyose birashoboka. Amen. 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 Ni kan ju tänka er att Jesus hade burit på det där i hela sitt liv. Murumva ko Yesu yakuze afise amakuru menshi abwirwa. Men vi undrar, hade han berättat det för sina vänner? Sinzi ko yabyabwiye abavukana nabo abwira amakuru. Ja, kanske hans syskon hade börjat förstå. Kumbure abavukana batazoramenya ayo makuru. De såg att det var något speciellt med Jesus. Barabona ko Yesu atandukanye nabo. Men ingen i Nasaret visste. Ariko i Nazareti nta Ingen i Galileen visste. I Galileen nta yaze makuru. Ingen i Samarien visste. Mu myaka mu rungano bagena Yesu nta Ingen i yaze Judeen makuru. visste. Nta numwe yazi vya Yesu. Men så kom den där dagen Ariko umunsi bashika när Jesus gick ner till Jordan. igihe Yesu ashitse ku Yorodani. Och så pekar Johannes på Jesus Yohana Matize amuvuze ko och säger, det här är Guds lamm. ati uyu n'umwagazi w'intama Han w'Imana. ska förlåta er era Uyo synder. ari ivyaha vyanyu Han vyose. ska döpa er i helig ande och eld. Azobatiza muri mpemu ya no Det är muriro. något speciellt med den här mannen. Uyu unyatandukanye nanje. Och så blir ju Jesus döpt. Yesu Och så arabatizwa. kommer rösten från himlen. Hanjojwe riramanuka avuye mu Ja, ijuru. det måste ha varit en speciell dag för Jesus. Ndibaza ko uyo munsi wari utandukanye iminsi yose kuri Kristo Yesu. Och man kan ju tänka sig att Jesus skulle springa direkt hem till Galileen. Umuntu ashaka kwimva ati kumbure Yesu yakerukange agasubira i Galilaya. Men det gör han inte. Ariko siko yabikoze. Den heliga ande leder honom ut i Iva ngo öknen. mpemu yacamutwara mu bugaragwa. Det är märkligt det där. Murumva ayo makuru kuva kubatizwa yaje mu ivuga butumwa mpemu yamutwara mu bugaragwa. Alla män och kvinnor genom historien som vill åstadkomma något, de måste ut i öknen. Baba bagabo canka bagumenye ko mu buzima bwawe hayujocishwa mu bugaragwa. Även Jesus blev ledd ut i öknen. Uko na Yesu bwiwiwe yakishijwe mu bugaragwa. Det är fruktansvärt varmt på dagarna. Aho hantu yarahari harasanzwe hashuha cyane mu gihe Och det är kallt på nätterna. ku mugoroba habakanye cyane gose. Vad skulle han ut i öknen för att göra? Icyayi kimujanye mu bugaragwa cyari igiki? Jo, han skulle sättas på prov av djävulen. Kuko yateza no kugeragezwa n'umwasi. Och det kan ju vara bra att göra så. Mina vyiza ko rimwe ducishwa mu bugaragwa tukababazwa. Om man ska utse en ny ledare.
icyo tubona kanshi nk'akaro abayobozi batuyobora bashasha cyangwa abayobozi nya pastorer, abapasteri bashasha de behöver prövas. birakenerwa ko bacishwa nabo mu bugaragwa Man behöver se om man klarar av en och annan öken. kugira rabe ko nawe bashobora gusohoka mu bugaragwa y'umuzima Om man kan stå emot alla frestelser. igihe cyose bashobora guhagarara imbere y'ibigeragezo Jesus han blev frestad i allt, yesu står byo det. nawe nyine yageragejwe Så när du och jag funderar på varför det är så svårt ibland, dushobora kwibaza kubera iki yesu ashoshisha mu bibazo no kandi ari umwana w'imana varför djävulen attackerar oss, kuko satana twadutera varför twese livet är så besvärligt. aza duteza ibibazo Kan det bidasanzwe vara bra att påminna sig om att även Jesus har varit i ibyo öknen, kugira ngo twereke ko nawe yesu umwana w'imana acishijwe mu bibazo och han vet hur man tar sig igenom. aca muri ibyo bibazo byose Så om du är ute i öknen, ngenda kubwira niba uko ucishwa mu bugaragwa kino gihe om livet är besvärligt, ntibabare cyane ska du rwose veta att Jesus Kristus är med dig. umenye ko yesu muri kumwe Och med Guds ord nimba ijambo och ry'imana den helige ande, muhemu yera så kan du möta djävulen och vinna seger. ushobora guhura na satani ariko intsinzi ni Det kwawe finns en väg genom öknen. hari inzira ica mu bugaragwa igihe cyose Jesus han tog sig igenom öknen. yesu yaciye mu bugaragwa Han vann över frestelsen att förvandla, atsinda ibigeragezo byose by'umwasi att göra bröd av stenar. igihe abageragezo abazwa amabuye guhinduka umukate Han vann över frestelsen att visa att han var Guds son genom att hoppa aracishwa mu ner från kibazo kugira tempelberget. ngo yerekane ko ari imana by'ukuri asimbe Han vann över frestelsen aratsinda ibigeragezwa byose att böja sig för djävulen. acisha bugufi ashyira hasi satani Så när han kommer ut ur öknen, igihe yari avuye mu bugaragwa då bär han den heliga andes kraft inom sig. bivuga ngo asohoka yuzuye ubushobozi Han bwa kan mwene bota sjuka. atanga gukiza Han indwara kan göra under. akora ibitangaza Han kan förvandla liv. atanga gushinda ubuzima bwa benshi Och då går han ju tillbaka upp till Galileen. niba ngo acasuye kandi i galilaya Och man undrar, hur ska han bli mottagen där? udushaka kwibaza yakiriwe gute i galilaya Och vi kan ju läsa i Lukas 4 kapitlet dushaka gusoma luka igice cya 4 hur Jesus blir mottagen i sin hemstad. ingene yesu yakiriwe mu gisagara cy'iwabo Han kommer till Nasarets synagoga. ashika mu isinagogi y'i nazareti Där har han varit många gånger. aho yari abaye igihe Han kirekire har suttit där som en tonåring. yigeze ukuhaca afise Han imyaka har 10 vuxit upp där. yakuriye aho hantu Kanske känner synagogsföreståndaren kumbure abayo amasinagoge bari banamuzi Jesus och hans familj. yesu n'umuryango wiwe Och när han är där igihe ari ngaho så blir det dags att läsa ur skriften. atagusoma ivyanditswe Och man räcker över skriften till Jesus. amasoma ivyanditswe vyavuga kuri we Alltså det händer någonting när man läser Bibeln med hjälp av Jesus. biraryoshe igihe cyose usoma ijambo ry'imana muhema yagusigura yesu ari kumwe nawe Alltså ni ser att jag har glasögon. murabona ko mfise amarori Nu ser jag att ni är här. murambona mwese ngaha Men det är väldigt suddigt. ariko ndeko ndata amarori ndababona nabi mwese Jag ser att det sitter 1, 2, 3, 4 män på ndabona första abagabo bane batanu bashaka kubicara ngaha imbere yanje bänken. Och på den andra bänken tycker jag det ser ut som att det är en syster som sitter där. ndabona kandi ku ntebe ya kabiri hari umwe mushikanje Är det? sivyo mushikanje urambona Är det en syster där? Men jag måste titta. reka ndabe neza ko ari mushikanje ngaha Om jag sätter på mig glasögonen, nshize ko amarori gatoya då blir det kristallklart. ndabona neza cyane ko mushikanje hano hantu Så är det när man läser Bibeln. niko bimeze dusoma ijambo ry'imana Om man läser Bibeln utan Jesus, igihe usoma ijambo ry'imana ata yesu ariko agisurira det blir suddigt. ubona ubitahura nabi Man kan ana lite grann vad det handlar om. ushaka kwibaza ayo magambo niko ndasoma n'ibiki ndiko ndasoma Men tar man på sig Jesu ariko glasögon ushize ko amarori ya och yesu börjar läsa, ugasoma neza iri då blir jambo ordet levande. usanga ijambo ari ijambo Den rizima heliga ande lyfter muhemu av yera slöjan. agataha gusobanura no gushishurira Och vi amajambo kan förstå. ukashaka gutahura Ordet kan beröra. ashaka gukorwa Livet förvandlas. ubugingo bwahinduka bwawe Jesus han tar upp Jesaja bok yesu asoma ijambo ryo muri yesaya och så börjar han läsa från den 18:e versen. Vi kan läsa igice cya 4 Lukas 4 och 18. yusuka igice cya 4 mirongo 18 Herrens ande är över mig, muhemu uhora ari kuri jewe ty han har smort mig icyo cyatumye ndobanuza amavuta till att frambära ett kugira glädjebud till de mbabwire abora fattiga. ubutumwa bwiza
Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna, yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe, syn för de blinda, n'impumyi ko att ge zihumuka, de förtryckta frihet kurekura abahabazwa ngo bidegemvye, och ett nådens år från Herren. no kumenyesha abantu umwaka wo kwemererwa ngo n'uhoraho. Och så står det att han rullade ihop bokrullen. Bivuga ngo acafata wa muzingo awusubiza. Allas ögon är riktade mot Jesus. Abantu bose batanga kumutekereza kumuraba, Det blir en sån koncentration bagatangwa kwiyumvira cyane batekereza icyo agiye gusoma. när skriften läses av Jesus. Igihe amajambo ko arasoma amajambo amwerekeye, Och så säger han, idag arababwira ngo uno munsi, idag har dessa skriftställe gått i uno munsi uppfyllelse ivyanditswe byabashitseko, inför er som ser och hör mig. kuko imbere yanyu uwo musoma ni jewe. Då får han två reaktioner. Haca haba abantu ibibazo bibiri mu iryo koraniro. En del de fylls av glädje Bamwe bari banezerewe och tänker det här är ju fantastiskt. bati wa turanezerewe Nu n'amagambo, händer det vi har längtat efter så ibyo många twari år. tuni igihe kirekire birashitswe. Nu kommer Messias. N'umesi yarashitse rero, Nu kommer han som ska frälsa oss nu ifrån våra araza uje synder. kudukiza, Nu ska det börja. nu dutangura umunsi mukuru, Nu kommer nådens år. urukuru ubuntu bw'Imana badushikiriye, Befrielsens år. och abantu bagiye kubohoka, Syn för de blinda. impumyi zigiye De kuboneka, döva ska höra. ibifama zigiye Och de kumva, fattiga de ska få sin frihet. abakene bagiye kunguka. Åh, så underbart. Abantu baranezerwa cyane. Men då är det en del som börjar viska. Hari abandi batangwe kuvuga mu matwi babarirana, Men är det inte det där Josefs son? ariko ntimuzi ko uyu mwana umuhungu wa Yosefu Är det inte Marias pojk? si umuhungu wa Mariya, ntitumuzi uyu. Och man fylls av en sån vrede Abantu batanga kuzura, att man driver Jesus ut ur synagogan. batwega n'umujinya bamusohora mu isinagogi. Kan ni tänka er det, att man driver Jesus Murumva ingene bashaka gufata n'umujinya ur rummet? bakamusohora mu hanze. Det är ju Jesus vi behöver. Ni Yesu dukeneye, Men de driver ut honom ut ur ariko hari rummet. abana ko bamusohora, Och de driver honom hela fram till en bergskant. bamushikana ahantu ku musozi, Och ku man är på nkengero väg z'umusozi, och knuffa bashaka honom. kumukorera munsi y'umuntu ngo atembe musozi kure. Men Jesus han vänder sig Yesu om arahinduka gato abacamwe arigira, och ingen vågar röra honom. kuko nta n'umwe yashaka kushaka kumukora ko aho hantu, Det var inte tid för hans offerdöd kuko ännu. nta gihe ciwiwe c'uko yitangwa aje ku musaraba. Så när vi kommer till berättelsen om den lame mannen och hans 4 vänner, Iyo duse ko amajambo twasomye kuri iki kimuga n'abagabo bane, så var det där en del av kontexten. ni mwe mu makuru ngaho onye. Man har börjat förstå att Jesus är Guds son. Aha dutanga gutahura neza ukuntu Yesu ari umwana w'Imana. Många människor söker sig till Jesus. Abantu benshi ari kuba mushakisha hari hose. Han har börjat kalla lärjungar. Hamaze kumuhamagaha Petrus har lånat ut sin båt. abigishwa biwiwe Petero, Yakobo. Jesus har stått i Petrus båt. Yesu igihe kimwe yigishiriza mu bwato bwa Petero. Jag tycker om det där, den berättelsen också. Ndakunda ry'amakuru Yesu yigishiriza mu bwato bwa Petero. Han stod på Petrus arbetsplats. Yicaye ku kibuga ca Petero yigishirizaho. Var arbetar du någonstans? Ukora he ikibuga cyo gukoramo n'icyayi? Är du snickare, Urashaka kuri umubaji, lärare, ushaka kuri umwigisha, eller är du jordbrukare, ushaka kuba umurimyi, ingenjör? ushaka kuba umuengineer. Kan du låna ut din arbetsplats till Jesus? Urashaka gufata ico kibanza ukorerako ikaba nk'ahantu Yesu yovugira. Jesus frågade, får jag låna din båt? Yesu abaza Petero, ushaka kuntiza Jag vill ubwato bwawe? undervisa människorna Kuko nshaka omkring dig. kubwira abantu, kwigisha abantu hano. Och Petrus han säger, det är klart du får. Petero ati nta kibazo akiri ubwato. Jag vill gärna att du lånar min arbetsplats. Nukuri ndanezere ko untije uvuye ngo ndagutize ikibanza cyawe gukorereko. Och så börjar Jesus undervisa. Yesu atanga kwigisha abantu. Och han undervisar om Guds rike. Yigisha ubwami bw'Imana. Det där som är helt annorlunda. Bitandukanye n'ubwami turimo. Det är de som är långsammast och kommer sist i kön ska bli de första. Ko birivuga neza ngo gukonga b'inyuma bazuba b'imbere.
Ett rike där man börjar älska sina fiender. aho ubu bwami bw'Imana butangurira ngo ukunde abansi bawe. Ett rike där man inte lönar ont med ont. Muri ubu bwami busigura ngo nta kibi ku kindi. Ett rike där man har bestämt sig för att vi ska inte hämnas. Ibwami bwira ngo ntukihore Om någon slår dig på ena niba sidan, unagukubise ikofe cyangwa ku ruhande hamwe så vänder du den ahubwo andra mu sidan rundi till. ruhande. Om din fiende ber dig gå 1 mil i Niba hans tjänst. I hans tjänst. nimba umwansi akubwiye ngo genda kilometero 10 Ja, men då går du 2. kugira ngo ushake we fata kilometero 20 Och när ahubwo Petrus börjar höra den här undervisningen, hanyuma Petero atakumva ijambo så Yesu börjar yigisha. hans hjärta att brinna. Bireba ngo umutima utangura kumva ufashijwe Han börjar förstå, atanga gutahura det där är inte bara en snickare. ubwo bundi wa muhungu Det där är ju sumubaji Guds gute son. ahubwo n'umwana w'Imana Honom vill jag följa. nanjye nshaka kumukurikira. Så händer det helt plötsligt att Jesus vänder sig till Petrus. Nuko Yesu yacenza kuri Petero Alla atakubwira människor har ju lyssnat. abantu bose amaze kumviriza bose. Men Jesus säger till Petrus, Yesu abwira Petero ro ut på djupt vatten ati twara hagati mu mazi och mw'idamba kasta ut nätet en gång till. hanyuma ongera utere insenga zawe. Och då säger Petrus, Petero amubarira ngo ja, men vi har ju fiskat hela natten. ati jewe Vi har inte fått någonting. nzi kuroba neza ijoro ryose ryageze ntacyo twarose, Men på ditt ord, ariko Jesus, kubw'ijambo ryawe numvise jag förstår att du inte bara är en snickare, ndatahuye Jesus. neza ko utari umubaji Det är gusa, något annat med dig, Jesus. hari ikintu kitandukanye n'abandi. Eftersom du säger det, Kuko uvuze iryo jambo Yesu, då ska jag göra det. nanjye nataye insenga mu mazi. Och så kastar Petrus ut Iva ngo nätet. atera insenga ziwe, Och han får ju så mycket iva fisk. ngo aroba ifi nyinshi cyane. Han blir så förvånad. Atangazwa n'ivyo bintu, Och han blir också så fylld av respekt kandi yumva ategetswe kubaha uyo Kristo. att han kastar sig ner vid Jesu Uburyo fötter yaciye yikubita imbere ya Yesu, och säger, lämna mig, Herre. aravuga ati ndasabye imbabazi Imana, Jag är en ndi syndare. umunyabyaha sinzi no kuba imbere yawe. Men Jesus tar tag i Petrus hand och Hanyuma säger, Yesu afata Petero aramuduza du amuhagurutsa ska inte längre fiska ati fisk. ntukibaye Nu ska, kandi umurovyi, du ska bli en människofiskare. ugiye kuba umurovyi w'abantu. Ja, det där är en del av kontexten. Ni rimwe amagambo muri ayo onye, När vi möter de här 4 vännerna igihe duhuye abagabo bane som hade en vän som var förlamad. biriva ngo bafise umukunzi wabo yari kimuga, De var verkligen i behov av ett mirakel. yari akeneye igitangaza nawe, De hade provat allt. bari baragerageje vyose, Men den här vännen, han var förlamad. ariko umukunzi wabo yari kimuga, Han kunde inte ta sig någonstans. nta hantu yashobora kwinjira na hamwe. Och på den här tiden när man var förlamad, Muri iki gihe ikimuga då fick man sitta i gathörnen och tigga. yama yicaye kwibara kugira ngo asabirize, Man var beroende av människors yaba ari umuntu generositet. ategereje ko abantu bamufasha, Beroende av att någon gav en allmosa. kuba hari umuntu ikintu yomufashisha. Vilket liv är det? Mwumva ubuzima bwo muri bumeze gute? Det är inte ett värdigt liv. Ntabwo ari ubuzima bunezereye, Till slut blir man ensam. kandi umuntu asanga ari wenyene. Men den här förlamade mannen, han hade 4 vänner. Ariko rivuga ngo ariko iki kimuga cyari gifise abagenzi be bane. Det betyder någonting att ha vänner. Bisobanuye ikintu kimwe, kugira abakunzi. Det är någonting bra att inte vara ensam. Ni byiza kutaba wenyene ahubwo ukagira abagenzi. I Europa, då tror man att det är bra att vara ensam. Muri Europa iyo dutuye mu Burayi bo bizera ko ari byiza kuba wenyene. Vi tror att människan blir fri om hon får vara själv och Bumva oberoende. umengo nivyo vyiza umuntu awidegenza igihe abaye wenyene, Men låt mig säga, det är inte sant. ariko ivyo bizera si ukuri na gato. Det finns ingen frihet i individualismen. Nta kwidegemvya na kumwe kubaho umuntu yibasanze ari wenyene. Vi behöver varandra. Turakeneraniye. Ena dagen är det du som är stark och kan bära. Umunsi uza usanga ari wowe ukomeye, ugasa yuko haraguterura. Men nästa dag är du svag. Ugasa ikindi gihe uri mu ntege ukeneye guterura. Och om du då har 4 vänner Iyumvira ufise abakunzi bane som vet hur man gör när man bär, bazi neza guterura umuntu då icari kan cyo, det ske mirakel. muhabura igitangaza igihe cyose. Så låt oss vara rädda om varandra. Murabona hegeze igihe Låt oss kimwe bära varandra. angiye
bamufashije Låt oss stå vid varandras sida. ni vyiza ko natwe dufashanya muri ubu buryo. Den här förlamade mannen hade 4 vänner. Uyu mugabo amugaye ikimuga cyo gisa abagenzi bane Vad behövs för ett mirakel? akeneye kubona igitangaza ku mukunzi wabo. Ja, men ibland tänker vi behöver miljoner. Vi behöver pengar. Igihe twumva kimwe ngo dukeneye amamiliyoni amafaranga menshi cyane, Ja, men vi behöver en hel församling. tukumva ko dukeneye igishengero kinini cyane abantu benshi cyane. Och så behöver våra politiker omvända sig och bli frälsta. Ariko ugasanga igihe kimwe n'abapolitike bacu bikeneye ko baza kuri Yesu nabo. Vi behöver en bättre infrastruktur. Turakeneye ibintu by'inyubako ko bigenda Vi behöver neza. vatten och el och Turakeneye amazi, mat och amata, allt sånt där. ibintu byiza byose. Men låt mig säga att det finns någonting annat som är viktigare än allt det där. Ariko nabyo ko ari ikindi kintu gikomeye gusubya ivyo byose. Det är att ha några vänner. Ni ukugira abakunzi, kugira abagenzi mu buzima bw'iwawe. Herdepojken David, han hade en vän. Bibiri ivuga ngo Dawidi yari afise umukunzi, Han hade en vän. umugenzi umukunzi umwe, Och det var en kungason, han hette kandi Jonatan. yari umwana w'umwami Yonatani, umwami witwa Och Yonatani. de var väldigt nära vänner. Bibiri ngo bari abakunzi, bari abagenzi cyane gose, bari Jag hafi. brukar säga, if you want to become a king, you need a friend. Kugira ngo ube umwami urakeneye umukunzi. Har du en vän, Urafise umukunzi då umugenzi. kommer du långt. Har du 2, Ni vyiza uronde n'uwa kabiri, då är det nästan möjligt. niya kandi irashoboka. Men har du 3, Ufise abandi då batatu, kan du förvandla världen. ushobora guhindura kandi Men isi. Jesus säger det, 2 eller 3 kommer överens om att bedja om i mitt namn, det ska de få. Birivuga ngo babiri canke batatu abaza bakwaniye basize mu izina ryanje. Har du 4 vänner, Ufise abakunzi bane, då kan du förvandla ushobora världen. guhindura isi yose. Den här förlamade mannen, Uyu kimuga han hade 4 we yari vänner. afise abagenzi bane, De hade fattat ett beslut. bari bafashe ingingo yuko Vi ska ta vår vän hela vägen fram till Jesus reka dufate Kristus. umugenzi wacu mushikanaho Yesu ari. De visste var frälsningen fanns. Bari bazi aho agakiza k'uwo muntu kari. De visste att vi går inte till synagogsföreståndare. Ntabwo tuje amasinagoge ku bayobozi bacu, Ja, vi kan gå till lasarettet, det är bra. ntabwo tuje i Nazareti, Vi kan gå till läkare, det är bra. kanske dushaka kuja ahandi hantu, Men det bästa stället att gå till, ariko ikibanza gikomeye cyo det är kujamo Jesus Kristus. ni ahantu hari ikibanza Yesu arimwo. Och låt mig vara tydlig, Reka nabwire neza, att det finns inget motsatsförhållande mellan hälsovård och vård från Jesus Kristus. nta gihushane gutandukaniro ku kuvugwa bijyanye mu bumenyi bw'abantu no kuvugwa na Yesu. En läkare, han med sina 2 händer, han är Guds händer. Ubundi umuganga nawe n'amaboko yiwiwe ashaka ko amaboko y'Imana ashaka gukoresha. En sjuksköterska med sitt hjärta och sina båda händer är Guds hjärta och Guds Mu händer. infirmier cyangwa mu infirmier nawe afise umutima wo gufasha ashaka kumukoresha. De står i Guds tjänst. N'abakozi b'Imana. Så när vi går till läkare, Igihe tugiye ku badokiteri cyangwa ku går baganga till hälsovården, kwa muganga, så gör vi det i Jesu namn. ubundi tugenda mu izina rya Så Yesu. vi går till Jesus. Igihe tugiye kuri Yesu, De hade bestämt sig, vi ska ta honom till Jesus. baravuga ati gati mutwaye umugabo kuri Yesu. Och de förstod att ska vi klara det här, barimba ati biragenda gute aha hantu, då måste vi samarbeta. tutata gukorana hano hantu, Vi kan inte göra det själv. ntabwo twabishobora twenyine. Vi kan inte vara 3 stycken som står och tittar på och säger nu får du göra det där. Hari igihe usanga abantu batatu bahagaye gusa bakwiteza kora uku. Det verkar vara tungt. Araremereye. Nej, men nu, du kan få lite vatten här. Uraremereye, ka tuguha amazi gusa. Nej, så kan vi inte göra. Si uko tuza gukora. Vi kan inte ha massa folk som står och tittar på. Ntidukeneye abantu bitegereza gusa uko biko birakogwa. Vi tar i varsitt hörn av bädden. Ahubwo ikintu gufata ibiti, Om du tar där, je nkafata så ngaha, tar jag undi här agafata ngaha, och så tar pastor Daniel. Pastor Sebastian, Ja, Sebastian och så pastor Pastor Daniel. Här. Daniel, Nu är vi 4 stycken. tumaze kuba abagabo bane, Nu hjälps vi åt. turadufatanya Och så twese, lyfter vi. duterure twese. Ja, det var tungt, men det går. Byukuri yararemeye ariko Därför birashoboka. att vi hjälps åt. Kuko twafashanije Vi står twese. tillsammans. Turi kumwe twese, Och då är det möjligt. birashobotse rero. Amen. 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 Vi bär tillsammans. Turakira gusengana twese. Amen. Amen. Vi står tillsammans. Tuhagare twese turi kumwe. Och vi ger oss inte förrän vi kommer hela vägen fram till Jesus. Bafata urugendo rurerure bashikaho Yesu ari.
Alltså de gick hela vägen fram till huset där Jesus var. bashitse bafite urugendo rwose gushika aho Yesu yari. Men då var det ju nästa problem. Iriba ngo hari ikindi kibazo cyari cyafashe aho hantu. Det är problem hela tiden. Haba ibibazo igihe cyose mu buzima bwacu. Jag vet inte, ni tänker kanske att i Europa, där är allting frid och fröjd. Mushaka kwibaza ngo iburaye ngo vyose biriho birakwiye biruzuye. Och i Sverige där uppe i Skandinavien, där är det ju ljust och vackert. Solen lyser dygnet runt hela sommaren. Ubushitse muri Sweden ushaka ati wagiye gukiza nkiki izuba ryaka amasaha 28. Då vill jag berätta för er. Ndababwira ikintu kimwe. Det är inte bättre i Sverige än i Burundi. Ntabwo Sweden ari nziza cyane gusumba Burundi. Vi kanske har lite mer pengar. Kumbura hari amafaranga menshi gato tubasumbya gato. Men vi har samma andliga ensamhet. Ariko dufise twese ikibazo cy'uburyo bw'impemu murasanga ari Samma wenyene. andliga törst. Umuntu wese afise inyota y'uburyo Samma bw'impemu. längtan efter Gud. Igihe cyose twese dufise inyota yo gushaka Som Imana. här i Burundi. Uko biri ngaho i Burundi Så vi behöver hjälpas åt. turakene ko mudufashanya Och mukadufata tukabafasha. bära människor fram till Tugatwara abantu kuri Jesus. Yesu Kristo. Om de inte kan gå själva, vi bär dem. Igihe udashoboye wenyine kadutwaye twese Om hamwe. man inte orkar hela vägen, vi bär. Rero igihe udashobora gufata iyo nzira yose kadufata turi kumwe twese hamwe. Jag tänkte på det där när min svärmor Birgitta var på väg att dö. Nibuka mabukwe wanje ari mu nzira ari mu gupfa. Hon var så svag. Yari amaze guhera inkomezi zose amaze kuba gusaza cyane. Hon var närmare 90 år gammal. Yari ari imyaka 90. Och hon behövde hjälp Yari dygnet runt. akeneye imfashanyo isaha yose uri mwanya wose. Och jag och min fru, vi bodde så långt därifrån. Kandi aho jewe n'umugore wanje twari tubaye twari kure cyane yahari. Över 900 kilometer. Hafi metero amajana 9 aho yari ari mabukwe. Men vi åkte till henne så ofta vi kunde. Ariko uko bishoboka twagenda kumuraba. Då var det så bra att min frus syster bodde bara 200 meter ifrån min svärmor. Yabiryoshe gato ko mutoyi wa madame wanje ari hafi cyane metero amajana ngahe. Så hon kunde vara där jättemycket. yakoze igikorwa kinini cyane gusa kuri Men mabukwe. även hon är ju gammal. Nubwo yafise imyaka myinshi Hon orkade inte dygnet runt. ntabwo yashoboye ikintu na kimwe. Så vi kunde hjälpas åt med hälsovården. Twarashobora gufashanya n'abaganga. Så att det alltid var någon hos henne. Hari ikintu haba ari umuntu iminsi yose nawe uyo Så hon fick umutamazi wawe vård och omsorg. agafashwa mu buryo bwose Andlig vägledning. bakamufasha uburyo bw'impemu. Och jag minns en av de sista gångerna när vi möttes. Ndibuka iminsi ya nyuma twahuye Då tittade hon på mig. yarandavye mu Och maso så sa hon Ulf. arambara ati Ulf Hon sa jag älskar dig Ulf. arambye ati ndagukunda muhungu wanje. Ja, ni kan ju tänka er. Urumva mabukwe cyangwa umutamakazi w'imyaka kugira ngo ndagukunda muhungu Jag wanje. kramade om henne Aramfata arangumbira och bad om en safe trip home to heaven. aransezera ambwira ngo ndarangije urugendo rwanje ngiye kwa data. För 6 månader. Ja, Halleluja. amen. För 6 månader sedan Mu mezi atandatu så stod vi vid hennes grav ndiba ko tugera kumushingura. och tackade Gud för att hon är hemma. Ndashima Imana ko mabukwe ari kwa data mu ijuru. Amen. Vi bar henne hela vägen. Twaramuteruye gushika inzira sarangize Hela vägen fram. ubuzima bwose kugira ngo ashika arangize neza. Och så överlät vi henne åt Guds nåd. Tumushikiriza ku Mana Och nu är hon hemma hos Jesus. och ari kwa data imbere ya Yesu. Och en dag ska vi mötas Nzi ku igen. munsi umwe nzosa guhura nawe. Och vet ni, det är möjligt. Murazi ivyo nuvyizigwa För att vi bar henne hela kuko vägen. tuzi ko twamutwaye gushika kurangiza kwiwiwe. De här 4 vännerna, de bar sin Aba vän bagabo bane bafata umukunzi wabo bamuterura mutwara gushika hela Yesu. vägen fram till Jesus. Gushika kuri Kristo Yesu. Det var ju bara det att när de kom fram dit så var det ju massa Bivuga ngo människor bashitse i basanga vägen. abantu benshi ku nzira De kunde inte komma fram. ntibasha gushika imbere. Det är lätt att tänka när man möter problem. Mushaka kwibaza igihe umuntu ahuye n'ibibazo bigenda Det är gute. lätt att ge upp. Birashobora gusanga umuntu urabivuyemo Ja, vi försökte men det gick inte. ukagerageza bikanka Det är inte möjligt. ati ntibishoboka. Men de här 4 vännerna, Ariko bakunzi be bane de var fyllda av en sådan tro bari bizeye att de var beredda att ta stora steg för att nå hela vägen. barumva bati twashafata iyindi nzira gushika dushikana uyu muntu aho Yesu ari. De går ju upp på taket. Biriva ngo tubatobora igisenge cy'inzu. Jag vet inte vad vi skulle säga om det var någon här
som började banka från sinzi ko taket. hogira nk'umuntu ngahanye mwokumva hejuru yacu ariko akwa kumisumari akubita. Det är ju inte den vanliga vägen. mwazi ko nta mateka afite muri ivyo bintu. Det är ju inte den vägen vi brukar iyo gå. nzira nayo twoshaka gukora iyo ngo ducisha abantu ngahejuru. Vi brukar ju gå in genom dörren. Ducisha abantu misi yose batubacisha mu miryango baza. Och någon brukar stå vid dörren och välkomna. Iyo umuntu aje so ku muryango turamwakira akatwamuyegereza. När vi kom till kyrkan idag, då blev vi mötta till och med innan vi kom till kyrkan. Igihe tumwe twoza mu rusengero twajana kubinjiza abantu Och det var babicarika. någon som tog oss i handen. Hari umuntu afata ukuboko Och sa, abantu nu, vi ska gå akamuzana den här akamwereka. vägen. Vi blev så varmt välkomnade. Nuko tuba twakira abakunzi bacu. Det fanns inte ett hinder. Nta kibazo gucisha mu Och så muryango. fick vi komma in genom den där Igihe twaca dörren. mu muryango Det var så enkelt att komma in till bitari er. vyoroshe kugira dushike hano hantu. Komma nära Jesus. Kuza imbere ya Yesu Men den här gången var det svårt. ariko kuri incuro byari bigoye. Man behövde gå en ny väg. Harakena ko hacinga inzira nshasha itamenyerewe. Och så kan det vara i Guds församling ibland. Usha usanga inzira itamenyerewe abantu ko nk'inyishu yabo ari inzira ijya mu rusengero rw'Imana. Ibland behöver man prova nya vägar. Uri mwe utakera inzira nshasha tutamenyereye. Jag tänker på våra ungdomar hemma i Sverige. Mandela kugaruka gwacu mu gihugu ca Swede. Ja, de sjunger sånger på engelska fast vi bor i Sverige. Bari indirimbo mu Congereza katuba muri Swede. För de har hört sånger om Jesus i Australien eller USA. Bari mfise indirimbo nyinshi mu za Australia za Och så börjar Amerika. de sjunga nya sånger Bakari mfise indirimbo nshasha. som vi äldre inte riktigt har hört Twebwe förut. nk'abantu bakuze ntitubitahura ivyo no kwaririmba abo bana. Och ibland kan man tycka, vad håller de på med? Tukubata abana kwaririmba ibiki ngahantu. Men så berättar ungdomarna. Ariko tukabwira ivyo ubwoko Vi vill ju gwacu. komma nära Jesus. Mukene kubona Yesu gushika hafi Yesu ari. Och då smälter mitt gamla hjärta. Bikamfata umutima wanje umuntu ariko asaza aha mutwe wanje. Jag får lite mer gråa hår, men bara man vill komma fram till Jesus är jag nöjd. Ndavuga ni igihe cyose bibashikana hambavu ya Yesu naho ushaje Om man ndavyemeye. går genom taket eller genom huvudentrén. Abantu batonze hejuru bari guca muryango. Bara man tar sig fram till Jesus. Igihe cyose ushika imbere ya Yesu mu bwiza bwiwiwe. Så de gör ett hål i taket. Ugurura hejuru. Och det är klart att folk i samlingen börjar undra, vad är det som händer? Abantu bari bicaye ngaho muri iyo nzu ati habaye iki hejuru. Jesus blir avbruten mitt i sin predikan. Biva ngo atanguhagarika Yesu inyigisho ziwiwe. Det händer ju nu och då att Jesus blir avbruten. Hari igihe kimwe duhagarika Yesu mu nzira cyo korakora. Jag vet inte hur det är för er, pastor Daniel och pastor Sinzi Sebastian. namwe bakozi b'Imana Daniel Sebastian. Har ni blivit avbrutna någon gång mitt i Hari igihe predikan? uri kuri igisho cyo karuka hari abantu baguhagarikije. Någon har räckt upp en hand. Ugasaba dugije ikiganza ubonyene. Hallå! Hallå. Ställt en fråga. Gatwaze ikibazo ngaha. Här blir Jesus avbruten. Yesu hagarika kwigisha. Mitt i predikan. Hagati ariko arigisha hagarika. Och då står det, den här förlamade mannen firas ju ner. Bivuga ngo babagabo bane bacisha hejuru wa mugabo mugaye ku mugozi mushikana Yesu ari. Han blir avbruten av ett behov. Yesu hagarikije kwigisha kuko bikenewe kuko ari umuntu yari akeneye ubufasha. Knackar på hans dörr. Ariko aradodora ku muryango wiyo ku mutima Och det wiyo. är ju något speciellt med Jesus. Yesu yatandukanye n'abandi. Kommer det en enda människa fram till Jesus? Igihe naho hoza umuntu umwe gusa imbere yiwiwe. En enda syndare. Umuntu umunyavyaha umwe gusa imbere Yesu. Så öppnas himmelens port. Ndabye yuko ijuru riruguruka. Jesu hjärta brister. Kuko umutima wa Yesu ivyo ukeneye. Ni vet att det blir större glädje i himlen. Niba ngo haba umunezero udasanzwe mu ijuru. När en Iyo enda umunyavyaha umwe syndare gusa yihanye. omvänder sig. Yihanye ivyaha vyiwe. Än om 99 rättfärdiga som redan är Nabo muri omvända. mucana mu bagorotsi uyo mwe gusa ijuru anezerwa. Så Jesus blir inte alls irriterad. Yesu ntabwo yarahagarikije vyose. Utan han tittar upp och undrar, var kommer du ifrån någonstans? Hanyuma ntabwo bagiye kandi iyo muntu atumbe uvuye he wewe. Och man kan ju tänka sig den förlamade mannen som hamnar liksom i centrum. Yumvire nawe umuntu amugaye akundaruzo akisanga aguye ngaha hagati yacu. Han var van att vara åsidosatt. Yaramenyeye kwicara ku hambavu ku nzira.
Men nu hamnar han i centrum. ariko yisanze hagati y'abantu benshi. Det säger något om Jesus. Ibi kivuga kimwe kuri Yesu, Något om Guds rike. ubwami bw'Imana. Människor som är åsidosatta. Abantu bari bicaye Som higa är fattiga. Som bakenye är förlamade. bamugaye Som har behov. bari bakeneye ubufasha bwinshi. I Guds rike placeras de i centrum. ubwami bw'Imana bagirirwa neza minsi yose, si ukuja Det är något hamba annat ni med det ukuja riket. hagati mu bwami bw'Imana hagati ugashikayo. Då stöter man inte ut de som är svaga. Nta kuja hambavu kure. Utan då säger man välkommen. Bibiri ivuga ngo numuza kuri jewe, Jesus kan ju hjälpa dig. Yesu ashaka kugufasha. Halleluja. Halleluja, Halleluja. halleluja. När Jesus ser den förlamade Igihe Yesu yakize iki kimuga, så står det att han tittar upp mot taket. bivuye ngo Yesu yaravye hejuru ku gisenge. Och där står de ju. Babagabo bane bari hejuru, De här 4 babagabo vännerna. bari hejuru bane. Och de tittar ner. Arabitegereza nabitegereza, Jesus tittar på dem. Yesu arabitegereza, De tittar på Jesus. bamuraba nabo. Och då står det, när Jesus ser deras tro. Yesu ngo abonye ukwizera kwabo, Han ser abona att ukwizera de kwabo, tror ko bizeye att han är Guds son. ko ari umwana by'ukuri w'Imana. Han ser deras tro. Yabonye ukwizera kwabo. Alltså det betyder någonting att ha vänner som tror. Birafise isigiri ikomeye cyane rwose iyo ufise abakunzi bawe bizera Kristo Yesu nka. Det är därför det är så betydelsefullt att vara en församling. Nico gituma biryoshe nk'ishengo nk'ikiri Att koranye inte ngaho vara imbere själv. y'Imana mu kwizera kumwe. När man är svag i tron. Igihe umani mu ntege nke, När man är förlamad. igihe muhamugaye, Tänker att vara omgiven av en församling som iyumvira nawe tror. ukikujwe n'ishengero n'ingiri inge Det är därför ryizera. man ska vara med i en församling. Ni kwishengero kirakumera När ryose. Jesus ser deras tro. Igihe Yesu abonye ukwizera kwabo Då säger han till den lame. akabona ico kimuga ngaho akora igitangaza. Och då kan man ju tro att Jesus ska börja med den fysiska ohälsan. Mushaka kwibaza kumva Yesu yakwiye gutangura gukiza ubwo muga bwiwiwe, Med det materiella. ibintu bijanye n'uburyo umuntu akeneye. Det är ofta så vi tänker. Kenshi twibaza ati Imana yo ntungisha nkora ibi n'ibi n'ibi. Har jag bara materiell välfärd? Kenshi dushaka ibintu bifadika, Har jag bara pengar? amafaranga. Har jag bara en ny kostym? Ndakeneye kostyme nshasha, Har jag bara en bra bil? ndakeneye umuduga Har jag mwiza, bara en bra position? ndakeneye kuba mfise igiti Om jag gikomeye, har resurser, ndakeneye uburyo då butandukanye kan jag förändra världen. kugira ngo ushobore gushindura isi. Men det finns någonting som är Ndababwira viktigare ko ari ikintu gikomeye nshuti zanje, än den fysiska hälsan. kitandukanye n'ububabare bw'umubiri bwa En mbere materiell välfärd. canke uburyo bufadika. Och det är att ha sina synder Ikintu förlåtna. ca mbere Imana ikiye gukorera ni ukuguha Det ibyaha är byawe, ett rent hjärta. umutima wejejwe Det wera. är långt mycket viktigare Nico kintu gikomeye imbere y'Imana. att vara förlåten av Gud. Kw'Imana Det är något underbart. kukubabarira nicyo kintu ca mbere cyakenewe bwa mu buzima bwawe. Så Jesus säger, Yesu aravuga ngo mitt barn, mwana wanje, mitt barn. mwana wanje. När Jesus tittar på dig, Igihe Yesu akwitegereza säger han, min dotter, arakubwira ati mukobwa wanje, min son. muhungu wanje. Han säger inte kära främling, Ntakubwira ngo utan han säger umunyamahanga, mitt barn. avuga ati mwana wanje. Han innesluter den förlamade Arakwegera akagufata i akakwiyegereza Guds rike. mu bwami bwiwe, Han välkomnar honom in. araguhamagara gushira muri we. Och så säger han, dina synder är dig förlåtna. Arakubwira ngo ibyaha byawe mwana wanje urabyariwe. Ja, men det är ju något underbart Ni ikintu gikomeye att få sina synder kumva ko förlåtna. ibyaha byawe wabihariwe. Åh, det är Halleluja. så underbart Reposita. att vara förlåten av Gud. Halleluja. Kumva ko ibyaha byawe Att wabihariwe. veta att allt det där gamla, Halleluja. Kumva ko ibyakera byose, alla ord, ibibi alla byose, handlingar, ibintu byose, alla tankar, ibitekerezo byawe byose, allt som jag ångrar, ibintu byose wicuza wabayemo, allt som jag skäms för, ibintu wumva ufitiye allt isoni som jag nawe, önskar att jag inte hade gjort. ukuba ati intabyi nayo nkwiye gukora mu buzima bwanjye. Gud i himlen, han ser det. Yesu ari mu ijoro arakubona, Men han förlåter kandi oss ikintu våra akora gikomeye synder. cyane, araguharira ibyaha byawe byose. Bibeln säger, om vi bekänner våra Bibiri ivuga ngo synder, nitwatura ibyaha byacu, om vi berättar om våra liv som igihe våra liv tumubwira är, ibitunaniza byose, då har vi en Gud i himlen dufise Imana mu ijuru som är trofast.
ari och umwizigirwa rättfärdig. kandi Att han förlåter ashobora oss kuguhara våra ibyaha byose. synder. Amen. Amen. Halleluja. Mitt barn, Mwana wanje du är förlåten. ndaguhariye. Amen. Ja, Halleluja. ni kan berättelsen. Murazi amakuru. Då är det några som tycker att nu går väl Jesus ändå för långt. Urashaka kuvuga uti nagiye kure cyane ya Och Yesu. det är inte det att han förlåter synderna, Kuguhara ibyaha gusa. utan de ifrågasätter Jesu behörighet att förlåta synderna. Ahubwo hagize ngamujya n'ikibazo kuri we, kuri identite we, gutuye umuntu ashaka ngo ashaka guhara ibyaha. De vet att Gud kan förlåta synderna. Bari bazi ko Imana ishaka guhara Men ibyaha. vad gör Jesus nu? Ibi Yesu ariko akora n'ibiki? Han gör ju det bara Gud kan göra. Yayikora akora ibi ni Imana ishaka kubikora yonyene. Är det vad gör du Jesus? Mama bamura bati uri gukora iki ka Yesu? Men de vågar inget säga. Ariko nibashoye kubaho De kumubaza icyo tänker det kibazo. bara i sina Bari hjärtan. bari kuje imitima bavyibazako. Jag vet inte vad ni tänker i era hjärtan Ushaka just nu. kubaza ko uyazi ikintu kaye mutima wawe. Någon kanske tänker, ska vi lyssna på en gråhårig pastor ifrån Ushaka Sverige? ko ari imva katwe twumvirize ivy'umutama avuye muri Sweden ariko aravuga gusa. Jag kan förstå det. Ndashaka gutahura ko ushaka ko utekereza uvyimvye uko onye. Jesus, han vet vad vi tänker. Yesu arazi ibyo tutwimvira ko vyose. Så han säger till fariseerna som tänker Yesu sådär. abwira abafarisayo bimvira uko kuntu. För att ni ska förstå, Akugira mutahure för att ni liksom ska begripa ikintu ushaka mumenya att människosonen yuko umwana w'umuntu här på jorden, yamaze gushika ku isi. inte i framtiden bara, Apana atari kuvuga ngo Utan- kuri kazoza. här på jorden, Ndabya ko umwana w'umuntu yashitse ku isi. just nu Uno munsi ari ngaha. kan förlåta synd. Ahari ibyaha byacu. Att jag har den rättigheten. Kuko mfise ubwo burenganzira umwana Så w'umuntu ska jag göra ett under. wo guhara ibyaha by'abantu. Och så vänder han sig till en lame. Asakwiteza Och så säger han till wa honom. cakimuga. Han säger till honom, res dig upp, Afata cakimuga ati ubu rero haguruka. ta din säng. Fata indaruzo yawe. Och nu ska du inte vänta på att de där 4 grabbarna Nubu där ntushobora uppe kuraba abantu bamwe baguterura. kommer och bär dig i någon stol hem. Ariko ndavuga ngo fata kandi indaruzo yawe Utan utwari wanyu. nu ska du stå på egna ben. Ubuteza guhaga ku maguru För yiwawe. jag kommer att ge dig styrka så att du kan gå Kuko ngira själv. ngo imbaraga cyangwa Och sen inkomezi kommer det ugenda ku komma en maguru dag. yawe uterura abandi. När du har vunnit sådan styrka Amaguru yaravunitse ariko uno munsi att du kan bli en sån där vän som ubu ushaka kwitwa bär nk'abagenzi andra bawe nawe uza n'abandi kuri jewe till Jesus mu Kristus. izina rya Yesu Kristo. Och det är klart folk undrar, vad kommer att hända nu? Murumva ko bishaka kuba n'uno munsi kandi Då händer ju det som bara kan hända ibyabaye icyo gihe bishaka kuba n'uno munsi när man är tillsammans med Jesus igihe turi Kristus. kumwe na Kristo Yesu. Den förlamade reser sig. Ikimuga Det sker kiraguruka, ett under. igitangaza kirabaye. Och de som har tänkt dessa tankar, de förblir tysta. Abantu bose afite ibitekerezo n'imyumvire yose baca baraceceka. Människor förundras över det de har sett. Abantu batakwiyumvira ivyo Och de babonye byose förstår baca batahura att Jesus Kristus är Guds son, batahura neza yeza yuko Yesu världens ari Kristo umwana w'Imana frälsare. umukiza w'isi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Sifa kwako Baba. Roko side. Jesus Kristus. Riko saya. Jag vet inte vad ni hade väntat er för predikan. Sinzi cyo wumvise unyigisho. Jag vet inte vad ni hade väntat er för predikan. Sinzi av cyo en witeze skandinavisk kuno predikant. munsi icyo za kwigishwa ko cyangwa uyu mutama ave muri Skandinavia za ukubwira. Kanske hade ni tänkt att ni skulle få någon djup teologisk utläggning. Mwiteze nk'umuteoloji akomeye cyangwa kubwira amagambo y'ubwenge bukomeye. Kanske någon tänker, det där har vi ju hört förut. Kumbura ukavuga ati yavuze twatuma twavyumvise kuva kera. Ja, det är märkligt, va? Ariko niko biri. Evangeliet, Ubutumwa bwiza det är globalt. ni kimwe. Det fungerar i Sydamerika, Ubwo butumwa bwiza urakora muri Amerika y'Epfo, i Bolivia, muri i Peru, Bolivia, i muri Brasilien, Brazil, Venezuela, Venezuela, Colombia hose. Mexico. Mexico ubwo butumwa buva uko nyene. Det fungerar i USA, i Ubwo Kanada. butumwa buriko bugenda kandi muri Canada, muri Amerika.
Det fungerar i Europa. ubwo butumwa nukunyene muri Europa muri Burayi. Evangeliet är Guds kraft till frälsning i Sverige. Ubutumwa bwiza n'ubushobozi bw'Imana. Det har fått en sånt inflytande över vårt land att vår flagga till och med har ett kors. Ndanezege mbonye nubwo igihugu cyacu kiri mu bibazo by'ubutumwa bwiza, ariko nayo mbonye idarapo igihugu cyacu harimo umusaraba. Vi är så rädda om vår tro på Jesus Kristus. Uwo musaraba unyerukumi yatabaye isi. Men det har rört sig in över Ryssland, Ariko Sibirien. ubutumwa bashika kandi muri Sibiya Det har nått Kina, Japan. bugashika mu Japan. Och nu rör det sig via Kambodja, Bangladesh, Indien, Afghanistan, Irak, Iran. Och det är på väg tillbaka till Israel och Jerusalem. Ubutumwa rukabusubira Yerusalemu muri Israeli. Evangeliet har nått den afrikanska kontinenten. Ubwo butumwa bwashitse kandi muri Afrika. När vi var och besökte Kayaguru här den här veckan, Igihe twashika mu Kayogo muri munsi wa mbere, så tog de oss med ner till en kyrkogård. twarashitse ahantu bahamvye abantu abayobozi b'urushengero, Inte bara för att visa var alla pastorer var begravda, abakozi b'Imana bayoboye misiyoni hari yanyo bahambwe, utan för att visa oss pastor Lemuels grav. dushikaho tubona imva y'umusoni wa mbere yitwa Lemuel Carlson. Han som kom till Kayaguru 1935 yashitse mu Kayogoro bwa mbere igihe kimwe cyane mu 35 tillsammans med några systrar och bröder. n'abakobwa we n'abana biwiwe. De var verksamma där några år. Bakoze imyaka itari mike aho hantu, Och de tänkte, det här fungerar inte, det går inte. bakumva ko ivyo ukora kora ahantu bitari ko birarengana neza. Det är så mycket moskitos. Hari imibu myinshi Och det cyane, är inga som vill ha med oss att göra. nta kintu dufite twokora no hantu. Vi har svårt med språket. Ubwa mbere tuzi ikibazo Vi cy'ururimi, vet inte hur vi ska berätta. ntituzi icyo tuzobwira aba bantu. Men så händer det förunderliga. Ariko hari ikintu cyabaye, Att det är några som kommer till tro. hari abantu batanga gucizwa mu Och sakta Kayogoro. men säkert så växer församlingen. Ubuke ukisho ry'Imana rirakura. Och ni vet ju Ubu turazi neza hur många församlingen är idag. amashengero kino gihe ariho. När Eli och jag hade glädjen att besöka Igihe 90-årsjubileet, twashika muri så jubileet mötte vi tusentals av twabonye människor ibihumbi n'ibihumbi biri som har tagit hanze emot evangeliet. byarukiye ubutumwa bwiza. Men där vid kyrkogården Ariko turi muri kaburi så ligger pastor Lemuel Karlsson. tubonamo Lemuel Carlson yashyize ubwa mbere mu kino gihugu. Han fick bara 3 år i Kayaguru. yakoreye imyaka 3 gusa. Han kom 1935. yaje mu igihumbi kimwe 1935, Han dog 1938. hanyuma mu gihe kumajana 1938 arapfa. Han fick inte se det han trodde på. Ntabwo yigeze abona ibikorwa yakoze ibyo yizera, Han fick inte se det han drömde om. ntabwo yabonye abantu bari ngaho. Och så kan det vara ibland. Niko bigenda rimwe rimwe, Vi ber om mirakel tugasenga och ibitangaza det dröjer. bigafata igihe, Vi får inte se det vi tror. ugasanga ibyo twabonye kandi twizeye. Men vi vet Ariko tutuzi ni kimwe, att Guds ord säger ku ijambo ry'Imana rivuga att ngo en dag umunsi umwe ska Jesus Kristus komma tillbaka. Yesu azogaruka, En dag ska Umunsi- konungarnas konung umwami återvända. w'abami. En dag ska han sätta sina fötter på Oljeberget. Umunsi umwe azagisika ibintu En byiwe ku dag musozi wa ska Yono, Guds rike bryta igenom. afatisha itware. En dag Umunsi umwe ska alla knän böjas. amavi yose Alla azopfukama, tungor bekänna indimi att zose Jesus zizosemera ko Kristus är Yesu Herre. amuhoraho. Halleluja! Jesus är Herre. Yesu Kristo ni umwana w'Imana. Amen. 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 Halleluja. Amen. Amen. Ja, jag ber om ursäkt för att jag blir så inspirerad. Mumbabarire cyane rwose ko nafashe umwana. Förlåt mig. Mumbabarire cyane. Amen. Halleluja. Så mina frågor. Ibibazo byanje ni ibi. Finns du här Ushobora kuba uri hano som längtar efter syndernas förlåtelse? wifuza ko ibyaha byawe Du har bihanagurwa, saker i ditt liv umva ari ikintu muri wowe ukeneye som du vill umutima wawe, bekänna inför Jesus umva ko Kristus. usatima ndasabye umbabarire ibyaha byanjye ndatuye. Jesus Kristus är här. Yesu Kristo ari hano, Han är här för att förlåta synd. ari hano kugira ngo aguhare ibyaha Han byawe, är här för att förvandla ditt liv. ashingaho kugira ngo ashindure ubuzima bw'ubugingo bwawe. Är du här som behöver ett mirakel? Uri ngaho ukeneye igitangaza cy'Imana,
Du ser en situation, du är förlamad inför det. urumva mu kibazo urimo wacitse nk'ikimuga Du vet inte hur det ska gå till. ntuzingire bizogenda Nu vill vi bära ariko behovet twashaka till Jesus gufasha natwe Kristus. tuguterure tukozere kuri Jesus är här. Yesu Kristo ari muri kino kibanza Han kan förlåta synder. ashaka guhara ibyaha byawe Men han kan också göra under. kandi ashaka gukora igitangaza ku gihugu bwawe Jesus är här. Yesu Kristo ari hano hantu Jesus är här. ari muri kino kibanza Men jag vill också fråga, ngenda kubaze kandi vill du se den här världen förvandlas av evangeliet? urashaka kubona isi ihindurwa Vill n'ijambo du ry'Imana vara en av de där 4 uri muri abo bantu bane som bestämmer sig för att jag ska bära uri muri abo bane människor nawe fram till wiyemeje Jesus ko Kristus? guterura abantu bazana kuri Kristo Yesu 3 frågor. ibibazo bitatu nibi Jag vill inbjuda er. ndashaka Ska vi guhamagara resa oss upp? duhaguruke twese Låt oss be. kaduhaguruke twese Låt oss dusenge resa oss upp och så ber vi tillsammans. kadusenge hamwe twese Och när jag har bett en enkel liten bön ndaza gusenga isengesho rito så vill jag först välkomna dig som längtar efter syndernas förlåtelse. ndashaka guhamagara umuntu bwa mbere ngaho yumva yifuza ko ibyaha bye bihanagurwa Sedan vill vi också be för sjuka. kuko amataza gusengera abagwayi Och slutligen vill jag fråga hur många som vill fatta beslutet att ge sitt liv för evangeliet. hanyuma ndaza kubaza icyanyuma ni bande bumva ko bufata icyemezo y'ingingo Låt oss be yo tillsammans. gukorera Kristo Yesu bashikane benshi ku kugororoka kadusenga Imana Låt oss be. Be där du står. Vi ber tillsammans. Halleluja. Öppna din mun. Prisa Herren. wugurure ijwi ry'umunwa wawe usenge nanje Kom helige Ande. haleluya Kom mwewera helige Ande. sifa kwako Kom Baba helige Ande. reko baside Lord Kom helige Ande. haleluya ripo side Lord nemene Lord abadata reko side haleluya Jesus Kristus, jag vill tacka dig för din närvaro. Yesu ndagushima kuri hano Mana Tack att du är här i vår mitt. ndagushima kuri hagati yacu Yesu Du är här för att förlåta synder. kuri ngango hari ibyaha Du bya är benshi här för att göra under. bashaka kugira ngo uko För bitangaza att byawe bota sjuka. kugira ngo ukize För abarwayi att förvandla hopplösa situationer. kugira ngo abihebuye Mana Du är ubashe här för att kubaterura återge kraften i förlamande wongere leder. inkomezi kuba mugaye bongeye guhaguruka Du är här för att ge en ny vision om framtiden. kuko ushaka kongera guhagurutsa abantu ubaha imbono nshasha mu buzima bwawe bw'akazoza Men jag tackar dig också för att du är här och kallar människor in i tjänst för kandi Guds rike. ndagushima kuri hano kandi muri kano kanya uhamagara abantu ku murimo wawe Tack för församlingen här. ndagushima ku bw'ishengo uri ngaha Tack data för det fina arbete man står i. ndashima ku bantu bahagaze imbere yawe Yesu Men du vill ju göra långt mycket mer än vi kan bedja eller ndazi tänka. ko ushaka gukora ibirenze ibyo turasenga data Tack att du vill lyfta vår blick ndagushima ko dutumbereye wewe så vi kan se hela det här landet. tukabona kino gihugu cyose Men mer än så, vi kan se Rwanda, Uganda, Uburundi, Kenya, Rwanda, Tanzania, Kenya, Kongo. Att vi också kan se Mellanöstern, tukabona hagati mu by'abarabu Arabiska halvön. abantu hagati mu biyaga Tack att du vill sända missionärer ukarungika från Burundi abamisiyoneri bashasha som kanske tänker vi har inte resurser. ushaka kwimbara ushaka ngo nta buryo Men jag dufise tackar dig för att du kan ge kraft. ndagushima kugira ngo utange Du har ju inkomezi lovat att du ger kraft genom wakuba den helige dusenze Ande. kuzoduha muhemu yera ubushobozi Du bwawe Mana döper i helig ande och eld. turakeneye muhemu yera Skapar möjligheter för kugira en ngo mission. haboneke kandi inkomezi zo gutwa ubutumwa bwawe Afrika afurika och yose Burundi burundi kan få bli känd för någonting mer än abarundi bakoreshwa ibindi birengeye ibidata bli känd för sin mission. tukaza muri misiyo yawe ibikorwa cyawe Sin dröm om att förmedla kugira ngo evangeliet mana indoto zacu gukwiza ubutumwa bwawe hose Till nationerna. zikuzura muri kino gihugu Kom helig ande. kubw'ingwa muhemu yera Kom och berör, jag ber. ukore ku mitima ya benshi no I munsi Jesu Kristi mu namn. izina rya Yesu I Jesu Kristi mu namn. izina rya Yesu Amen. amen Amen. amen Ja, och halleluja nu hade jag tänkt att börja inbjuda, men jag ser att aha nariko man redan ndakaba har guhamagara kommit och ndabishe nu måste maze kuza hano förebedjare imbere komma fram. muze bafashe abantu mufashe abantu Finns du här som längtar efter syndernas uri förlåtelse? ngaha wifuza kubarirwa ibyaha byawe Lämna din plats och kom. va kuri iyo ntebe yawe uza hano Kom imbere nu. nuze hano imbere Kom nu. nuze ubunyene Jesus är här. Yesu Kristo ari hano hantu
Han möter dig ashaka guhura nawe med sin nåd. afise ubuntu bwinshi Vi bwawe kanske tänker, jag kan inte berätta det här för Jesus. ushobora kwiba ati ibintu bivuga gute ngo Men ubibwire Jesus Yesu. förlåter alla Yesu synder. arira ibyaha byose. När Jesus hängde på korset, Yesu ari ku musaraba när han göt sitt blod för oss, igihe yatanga ubuzima så var bw'ibintu det för att du skulle bli fri. yashatse yuko umunsi umwe För att din synd uzo skulle widegemvya försonas. ibyaha byawe ukabiharigwa För att du skulle få ett nytt liv. kugira ngo ubugingo Så bushasha kom du som längtar efter syndernas nuzubarire Kristo förlåtelse. Yesu. Och så behöver vi många förebedjare, ndakeneye abakozi b'Imana bari ngaha, pastorer, abapasiteri, diakoner, abadiakoni, församlingsmedarbetare. abayobozi, Kom, muze mufasha abantu så ber vi tillsammans. dusengere hamwe. Jesus Kristus, Haleluya. tack att du låter ditt blod Ndagushima rena ko ifrån all amaraso synd. yawe Yesu yavuye kuri Tack att du benshi. möter mina vänner. Ndagushima kuri kubona bene data bari ngaha, Kom heliga Ande. muhemu yera. Och jag vill säga till er nu när någon lyssnar på dig, berätta vad det är. Säg som nabwiye det yuko är. ntutinye, hari umuntu aza kukumviriza hano Men ha är det ingen som hinner komma till dig, navyoshika sana ntibashobora kukubona sätt kugana nawe ord bose, på det du vill ariko bekänna. byivugisha munwa wawe ushaka kubwira Kristo Yesu. Berätta för Jesus. Bwira Yesu amakuru. Jesus förlåter oss våra Yesu synder. aduhara ibyaha byose. Mitt barn, säger Jesus, Yesu akubwira ngo mwana wanje dina nkunda, synder är ibyaha dig byawe förlåtna. urabihariwe. Och sen får du ta nästa steg. Kandi ufata Gå intambuko ner ya i kabiri, dopets vatten. ubatizwe mu mazi menshi, Begrava synden bakom dig. ibyaha byawe byose ubihambe. Är du inte redan döpt, waba utarabatizwa så ska du gå den vägen. ufata inzira y'umubatizo nayo. Men om du redan är döpt, Warabatijwe naho, då ska du vara med nästa gång hariho församlingen iyindi firar ntambuko ya nattvard. gatatu. Nästa gång församlingen firar nattvard. Igihe ishyaka ryo rirasangira igaburo ryera canke basangira Då ska du kwisangira, tacka för syndernas uzuvuga ati förlåtelse. ndagushimira ko wampariye ibyaha byanje. Och så ska du ta emot brödet. Igihe cyose wakira umubiri Och n'amaraso ya vinet. Yesu, Brödet och vinet. amaraso n'umukati, Kristi kropp och blod. Yesu, umubiri wa Kristo, amaraso ya Yesu I förvissning om att du är Guds barn. byerekana ko uri umwana w'Imana wasabye ubuzima nawe. Dina synder är dig Ibyaha förlåtna. byawe wabihariwe I Faderns, mu Sonens, izina rya Data och den n'iry'Umwana helige Andes n'irya namn. mpemu yera. Du är förlåten. Warahariwe ibyaha byawe. Amen. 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 Men jag vill ju också inbjuda dig som behöver ett mirakel. Nashaka guhamagara kandi wowe ushaka igitangaza cy'Imana. Kanske är du redan här. Ushaka kuba uri hano hantu, Har du inte kommit, så kom. ushaka kuba utaje uze nawe. Jag ser att det är någon som har böjt sina knän där i mitten i gången. Ndabona bamwe bapfukamye hagati mu Är det nzira, någon som kan gå dit och bedja abandi bashaka kuja hagati bagahanga med tubasenga igitangaza cyawe. Ja, men kom i Jesu namn. Mu izina rya Yesu nuze. Jesus är här för att Kristo göra Yesu under. ariyo kugira ngo ukore igitangaza cyawe. Han kan göra det vi människor inte kan. Ashobora gukora icyo umuntu atoshobora gukora. Mirakel, det är inte jag som gör det. Ibitangaza si je mbikora, Det kommer inte ifrån Skandinavien. ntabwo igitangaza kiva muri Det kommer Skandinavia, inte från USA. ntabwo igitangaza kiva muri Inte Amerika, från Brasilien. ntabwo igitangaza kiva muri Eller Brazil, från ntabwo Östasien. kivuye igitangaza muri Det Australia. kommer från Jesus Igitangaza Kristus. cyawe kiva kuri Kristo Yesu. Se Guds lam Urabe gusa umwagazi som w'intama tar bort w'Imana världens synd. yafashe inzira kugira ngo Han tuware ibyaha gör byawe, under. akora igitangaza cyawe. Så vill jag fråga, Ndashaka kubaza kano kanya, finns du här som idag vill fatta ett beslut? washaka ko wafashe uno munsi ingingo, Jag ska ge mitt liv för ushaka evangeliet. gutanga ubugingo bwanje ubuzima bwanje kugira ngo njira n'ubutumwa bwiza Jag hanze, ska göra som Petrus. nkuko Petero yakoze. Han var en bra fiskare. Yari umurovyi, Han hade en båt. yari afise Han ubwato, hade en rörelse. yari afise abantu benshi bagendera bakorana. Men Petrus bestämde sig för att Ariko umunsi umwe Petero afata jag ska ingingo bryta upp ifrån mitt vanliga liv. ati ngira ndekure ubugingo bwanje menyereye, Jag ska ge mig ut på en resa tillsammans med reka Jesus mfate Kristus. urugendo rushasha na Yesu Kristo, Jag ska följa honom upp på bergen. reka ndamukurike gushika
gushika ku ner musozi i dalen. mu myaya Och byose. när han sen säger att jag ska gå ut till jordens yttersta gräns, så ska Igihe jag gå. yavuga ngo muje kure ku mpera z'isi, Och vi vet ju att Petrus, han stapplade ibland. murazi igihe Petero vyamuga ku mwoyo guma gusa iwabo, Men fylld av den helige ande på pingstdagen, ko amaze kuzura ubushobozi bw'Imana. så står en enkel fiskare från Galileen. Ubona umurovyi asanzwe i Galilaya, Han står i centrum i Jerusalem. tubona ahagaze hagati ya Yerusalemu, Och han talar för bildade ledare. abwira abantu Han benshi, talar för tusentals abwira människor. abantu ibihumbi vyinshi, Och han predikar Guds ord. yigisha ijambo Och ry'Imana. man lyssnar på honom Mwumvirize mw'abantu och b'Imana. tänker, det Petrus har, det vill Abantu jag bakaba ha. bati ibintu Petero Vad ska kuvuga vi göra? ni biki? Ababwira ati Ja, dukora men iki none? låt döpa er, Abwira ati säger Petrus. nimubatizwe mu izina rya Yesu, Omvänd er. mwihane ibyaha Låt byanyu, döpa er. mwibatizwe Så får ni förlåtelse för mubone era guharirwa synder. ibyaha byanyu, Och den helige ande som gåva. kandi muhemu yerazoza kuri Och mwe. 3000 människor. Iribanga ibihumbi bitatu uwo munsi, 3000 ibihumbi bitatu uyo människor. munsi, Allt började i en båt. byose byatanguriye ku bwato. Jesus får låna Petrus båt. Yesu atiza ubwato bwa Och Petero. Petrus säger, du får låna min båt. Petero ati ndagutije ubwato bwanje. Petrus lämnar sitt fiske. Hanyuma Petero ku mwuga wo kuroba, Han säger ja till Guds kallelse. kuko nkuri ikimamagara wa Och Yesu, han följer Jesus Kristus. aza kwa Yesu Och sen lämnar han till och med Israel och går ut i världen. gushika hano arekura Isirayeli kuva kweja no hanze y'ibihugu Han bindi, beger sig hela vägen till isi Rom. yose atwaye ubutumwa bwiza gushika i Roma. Och till slut så får han ge sitt liv. Mu gushika kumera atanga ubuzima bw'ibijwe, Inte i den bibliska ntabwo berättelsen, muri babivugamo ngaha, men i andra skrifter kan ariko vi muri läsa ibyanditswe bindi baravuga neza att man spikar fast Petrus på ett kors. ko babambye Petero ku Och så musaraba nawe, vänder man det upp och ner bakamubamba acuritse, för att håna honom. bakamutuka bakamucirako amate, Och så får han plikta för nuko evangeliet. yarangije igikorwa ciwiye Men ni munsi. kan ju tänka er, Mushobora kwibaza namwe när Petrus stiger in i den himmelska världen ingene Petero ashitse mu ijuru, och Gabriel undrar, vem är det här då? akibaza ati byagendeye gute? Då stiger Jesus fram och säger, Yesu akamubarira ati, det här är Petrus, Simon. ngo Jag akavuga ati känner benshi ati honom. nguyu Petero Det var ndamuzi neza han, uyu, det var han som lånade ut båten till mig. ni umwe yantiza ubwato igihe kimwe, Han ska ha hedersplatsen. akantiza ikibanza Han ciwiwe, ska in. nkashika hagati mu idabo Och så bwato, välkomnas Petrus in. hanyuma amuperezida imbere y'ijuru. Vilken glädje. Murumva umunezero. Tack vare sådana beslut, Ndashima kubw'uyu muhamagaro wa sådana Petero, övertygelser, nuko bitwemeza neza yuko som Lemuel Karlsson, Lemuel Carlson Alma, na Alma, Siri Karlsson, Sigurd Carlson, Pastor Sebastian, Pastor Sebastiano hano, Pastor Daniel. Pastor Daniel n'abandi bakozi b'Imana batandukanye, Genom sådana beslut mu gihe bafata ingingo mu buzima har bwabo det här landet berörts av ko iki gihugu evangeliet. kizokorwa kuri ijambo ry'Imana, Genom det beslut du fattar mu idag kwigishwa ijambo ry'Imana, så kan Afrika förvandlas. Afrika yose ishobora gushinduka. Nu frågar jag, Ndakubaza nanje uyu mwanya, finns du här uri ngaho uno munsi som vill fatta ett beslut ko wafata ingingo uyu munsi om att ge ditt liv till Guds kallelse ugatanga ubuzima bw'ubugingo i bwawe tjänst kumamagara för wa Kristo Jesus Yesu? Kristus? Haleluya. Då skulle jag vilja att du reser dig upp. Ndashaka ko nawe Res uhaguruka, dig upp där du står just nu. uhaguruka aho uri, Res dig upp just nu. haguruka aho uri, Där du står aho uhagaraye så ska vi be tillsammans. twaza gusengera hamwe. Res dig upp nu. Haguruka we wumva umuhamagaro I Jesu namn. ko Imana yo gutuma nawe. Amen. Haguruka dusenge, Imana dusengane. Haleluya, haleluya, haleluya. Lamara Santo Korea. Sifa kwa Och det är många som reser sig roko upp. saide Lord. Det är många unga här nere. Ndabona bahagaze ngaha anye. Haleluya. Abahagaze muduze ibiganza dusengane. Kosido la ideme. Kosito la mene gidelo. Ribo sele kite mile lora. Rebosiko tipe sidro. Meni koraibo sele gridelo. Meni. Oh rababasito la ideme.
Rebo kota sidero. Remeni kositola. Remeneke baside lora gloria. Tisola mi koribos. Pastor Daniel. Halleluja. Pastor Sebastian. Kom. Ingoseng. Halleluja. Kan ni se alla dessa unga som reser sig upp? Jag är ju över 60 år gammal. Jag är över 60 år gammal. Jag vet att jag kommer inte att kunna gå till så många länder. Men ni unga, ni har framtiden för er. Ni kan gå. Och vi ska stå bakom er. Vi ska be för er. Vi ska stödja er. Vi ska lyfta er i våra förböner. Och skulle vi inte mötas mer här på jorden, så ska vi mötas i Guds rike. Nu vill jag be pastorerna här. Be för våra bröder och systrar. Mana iyo mwijuru turagushimiye mwungere mwiza kuri Imana igororoka. Igihe kimwe waragendeye wavugishwa nawe Yesaya, ubwa mbere arabona ko ari kure y'Imana, hakoreka igikorwa cyo kumweza no kumutunganya, akanwa kiwe karezwa, icyaha ciwe kirahongererwa, hanyuma ukenera butuma urabaza ati notuma nde? Vyari vyoroshe ico gihe aravuga ati naba ari jewe utuma, kuko nta cyari kikimuremereye mu mutima. None rero kuri riganuke kubwo kozwa mu maraso ya Yesu, aba basavyi bawe barahagaze bakeneye kuba ibikoresho vyawe Mana mw'izina rya Yesu Kristo. None rero turabasengeye ngubagirire neza, ushishikare kubakoreramwo, ushishikare kubigisha no kubatahuza, mwemu wawe abarongorere gukora ivyo ugomba. Erega ngo iyo tuzanye imitima y'abazimiye kuri wewe, ivyo biraguhimbara. Mw'izina rya Yesu turakeneye umuvyuro muri iki gihugu, turakeneye umuvyuro hanze, turakeneye ko abantu bakumenya bakakwakira nk'umwami n'umukiza. None rero nikoresha ibiti, urakeneye gukoresha abana b'abantu abaremwe mu ishusho ryawe, abemeye kukwakira nk'umwami n'umukiza, ngo babwire abandi ubutumwa bwiza, babashingira intahe. None urabafasha mwungere mwiza, turabasabiye mwami ngo ikiganza c'Imana kibabeko kandi uzushishikare kubakurikirana. Urakoze Mana muri ivyo vyose, tubisabye mu izina rya Yesu mwami wacu, amen. Kära vänner, bakunzi banje, tack. Ndabashimira cyane gose. Tack. Ndabashimira cyane. Halleluja. Roko sayana. Amen. Gud välsigne er alla. Yesu abahezagire mwese. Halleluja. Kan vi inte bestämma oss för att vi ska be för varandra? Mwonyemera ko twosengerana muri kano kanya. Kan ni be för Umeå? Mugasengera igisagara cyacu dutimwo ca Umeå muri Sweden. Umeå, kan ni säga Umeå? Washaka kuvuga mwese Umeå. Det är Elia och min hemstad. No dukorera igikora cimana muri Umeå. Så ska vi be för Bujumbura. Twashaka gusengera Bujumbura. Okej? Sivyo, muri vyiza. Amen. Amen. Tack ska ni ha. Yesu abahezagire cyane. Så att i eftermiddag så lämnar jag Bujumbura. Eli blir kvar en vecka till. Nivyo mu mwanya mutoya ndaja kwikura c'indege subiriye mvuka ariko je ndasigaye ngahayinga yose. Vi kom till pastorskonferensen och jubileet i Kayagoro. Kwari tuvuye mu gikorane kinini mu Kayogoro n'abapasteri. Så förmånen att få möta er här idag. Tubaneze ko twababonye hano hano. Och mitt hjärta är fyllt av en sån tacksamhet. Ndumva umutima wanje wuzuye amashimwe menshi. Så jag önskar er ndabifurije mwese amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana. Amen. Yes, ndashima Imana nanje kubganje. Nasanze atabenshi banyibuka. Natenga gusenga hano mu myaka ya 70 ndakabebe gato cyane gose. Senga muri Sunday school ngaha
nabatirijwe ngaha mwaka 1984 itariki 16 z'ukwezi kwa 12 ndakora umurimo w'Imana ngaha umuririmbyi naririmbye muri Atene y'Ibujumbura kera cyane gose yavuye yitwa Liserohero bamwe baraza bitwa Pastor Irhudi twaririmbana ngaha anye myaka 88 mu mandaje Gisenyi Pastor Aster twakuye umurimo w'Imana mu matasa kuri Serohero yaciswa ipeya mu nyuma ndaza nkora public ya Lisedura ku bwambi itanguye kubaho twako umurimo w'Imana ngaha anye mu cyane nakora Imana ngaha anye ntango z'umwaka wa 2003 ndirimba muri Korea ya Iskam ngiyabika Korea ya Iskam arinze ngaha anye ndowayoye Korea ya Iskam hano mu nyuma nisanga ngeze Buraya muri Sweden nkora umurimo w'Imana ariko cyo shimani ikinye nukuba ndi ngaho no munsi maze kugenda amahanga menshi kwisi mbwijambo ry'Imana ndashima Imana ko subiza kubavyeyi kandi mwanyishe gusenga kubaha Imana kandi byarafashije menshi naciye hejuru y'u Burundi nja kuvuga ijambo ry'Imana muri Afrika y'Epfo Cape Town nkarenga igihugu cacu ariko ndashima ko ndi ngaha Yesu abameza gire cyane mwarakoze kudusengera amen